insane to superstitions, black cats and voodoo dolls. I feel a premonition that girl's gonna make me fall. She's into new sensations, new kicks in the candlelights. She's got a new addiction for every day and night. She makes you take your clothes off and go dance into the rain. She makes you think her crazy life, but she takes away the pain that can fall into your brain. Outside, inside out, with a la-vida loca, she'll push and pull you down, with a la-vida loca. Her lips are devil red and the streets are color of mocha. She will wear you out, with a la-vida loca, with a la-vida loca. She's living la-vida loca. Woo! She makes you take her clothes off. Alltså Ola, du, alltså gud, vi vet ju att du kan. Och du är en fantastisk artist. Vi vet att du är en av de bästa i Sverige och du kan sjunga. Och nu är uppgiften Latin. Och du sjöng så tajt och du satte, ja, det var farligt, det var spännande. Men du sa, jo, tänk att du ska förföra publiken att det är din lady eller din spouse liksom. Du vill få ta in dem. Det blev lite åt rockhållet när känslorna tog över. Men vad kan jag säga? Det var... Ja, that's it. That's it. Ja, that's it skulle jag vilja säga när man ser den här mannen. Ta vidare. Jag tycker det är så kul att få sitta här och se hur ni tar igen olika genrer. Man märker nu, förra veckan så tog du bort alla dina superkrafter. Du stod still och skulle vara bräcklig. Nu kan du ta fram alla superkrafterna där du har visat med The Ark och musikaler. Och du gör ju det hur bra som helst. Sen är nästan det mest spännande ikväll blir den här interna Ricky Martin-tävlingen. Team Ola eller Team Casper. Oh. Du undrar vad Mendes tycker om det. Detta. Ja. Vilken energi, Ola. Tack för det. Vilken energi. Det var Ricky Martin på scen. Du ägde scenen. Du ägde scenen. Det är inte lätt att vara Ricky Martin. Jag gillar alla detaljer som Ricky Martin gör. Tack. Alltså, du körde stenhårt. Och, ja, det blir lite svårt. Casper, Ola, wow. Vem är Ricky Martin här idag? Jag har gjort otroligt bra. Ola, du sa så här, jag känner mig som Svenne Banan eller vad så här, på det här reportaget. Och så kommer du in och jag kan säga att något har hänt sen det där reportaget och sen den här kvällen. Är det någon substans eller terapi eller vad är det för något? Nej, dels var det Mendes då va, som verkligen öppnar upp mitt bäcken. Ja. DJ Pelvez som jag kallar honom. Ja, men faktiskt lite vad det jag tänkte på också, för du var otroligt löst där i... Ja, men jag kom ut på en inre resa också och så hittade jag mitt kraftdjur. Oh, wow! Vad var det för kraftdjur? Det var ett lamadjur. Men det var en väldigt sexy lama.